Oh my god! Let's go, Jill. Alright. Beat the cops. Armarna under kläderna. Så. Total disaster. Man gör en aktare. Okej. Jag är på min signal. Klara, färdiga, go. Gå på Swedish. Ja. Oh god. Han vinner, det kommer. Ja, så vill. Gå på det. Nej, jag bara kör. Jag tänkte inte jag bara kör. Kom igen! Yes, Hendrix. Lane 2, Martin Larnemar. Lane 3, Martin Larnemar. Jag vinner. Nu känns det i alla fall som det. Vad ska jag göra ikväll nu? Det känns bara så tomt.
får väl försöka sätta saker i perspektiv. Det gör det inte. Tack så mycket.